Hey Simon, I got a present for you, man. No. Fuck's sake. Sucks! Hvor fan är det här? Hur fan är det här? Tjata eller hoppa. Och så freaking me. Simon! Fuck, jag hade inte gjort det på. Du är så lite sekunder efter det. Och du är så näck av träd. Fuck, vi tappade honom. No! Good touch, I was so fucking spectacular. Oh shit! Can't do? Billy! Fucking Billy. Bobby! Oh, Bobby! Holy shit, Bobby! Han brände fast mig. Han brände fast mig med sin jab. Fuck, han är cool där! Vilken honom! Vilken fucking party här. Bobby här, That's so cool! Oh shit! Okay. Woo! Fucking the goddamn one. Oh no! No! The pipe days someone. I know. Ah, come on! I hate you, man. Oh shit! Han är där. Nu vill du fighta upp att det. Yes! Han trappade mig! Oh Jesus, han klarar sig gott. Oh shit! Did you see that? Han hade Fight Club Master in here. Oh, jag ska vinna honom! No, kan muntanka! Yes, you go. Han fucking mördade Axel in here. Alltså han sa Death Room. Check that shit out! Fucking Death Room of Death. Go, man! You go, boy! Oh! Killed the monster! I thought that was simple. Annars hvis du ikke vet hver mitt her er det, så er det her. Oh, kan köpa! Vi ska köpa! Fuck, jag var spinner, bra! Vi ska ta ut som att det ska vara possible shit. Little dead? Yeah, man! Kost du käka djädit! Oh! Yeah! Because it's a fuck out here, dude. What? I'll stop taken by the way. Nice. Whoa! Saw that! Oh my fucking god! Sorry, man. Men det är förvånande legal. Alpha killer. Well, Black Billy, du kanske vill nu. Black Billy, holy fuck! Too out-edged, someone. True. Black Billy. Han som häver det mest edgy namn, han... Alpha killer. Han släpper automatiskt servera. Ja, han skiftade. Ja, han skiftade. Men... Han skiftade till Lucio. Fucking Black Billy. Oh shit! Oh
shit! Kom vi kalla Black Billy från nu va? Oh my god! Black Billy! Det är perfekt. Obviously. Vi får namnet. Yeah, that Black Billy. Oh my fucking god! Lucy suckar! Lucy suckar! Han suckar! På den bästa måten. Han suckar! Så gott! Han suckar! Fuck you! Du måste inte där vi pushar en till banan. Ja.